Här har vi en cirkel som har den här ekvationen och ligger punkten 1, 2 på cirkeln och motiverar ditt svar. Ja, då tittar vi på A här. Jag ska ta ändra färg till blå färg. Sådär. Och så säger vi A här. Och om punkten ligger på cirkeln så måste jag få svaret 0,5 om jag sätter in x-värdet 1 och y-värdet 2 i cirkelns ekvation. Måste jag få resultatet 0,5 om jag lägger in punkten i ekvationen. Så har jag den här ekvationen x i kvadrat minus 2x plus y i kvadrat minus y lika med 0,5, så vet jag att mitt högerled är detsamma som 0,5. Och så studerar jag vänsterledet och sen sätter jag in den här punkten. Så jag har x i kvadrat minus 2x plus y i kvadrat minus y. Så sätt in x lika med 1 och y lika med 2 i det här sambandet. Så då får jag alltså 1 i kvadrat minus 2 multiplicerat med x som var 1 adderat med 2 i kvadrat subtraherat med 2. Här så får jag då 1 subtraherat med 2 adderat med 4 subtraherat med 2. Och det här resultatet, det ger ju 1. Så vänsterledet är inte lika med högerledet. Så svar, punkten ligger inte på cirkeln. Så, det var A-uppgiften. B-uppgiften då. Här så har jag cirkeln har sin medelpunkt i koordinaten 1, 0,5. Och jag ska bestämma cirkelns area. Och då så känns det lite klurigt att hur man ska lösa det här. Så alltid när jag känner mig osäker på hur man ska lösa det här så går jag till formelbladet och tittar och ser vad är det för samband som jag har som gäller för cirklar. Jo, då hittar jag cirkelns ekvation här. Och här uppe har jag ju cirkelns ekvation. Så då tänker jag så här att om jag sätter in medelpunkten här. A1 det är x-koordinaten för medelpunkten och B1 det är y-koordinaten för medelpunkten. Och så sen så tittar jag på vad vänsterledet här kommer att bli. Då borde det kunna gå att skriva om som vänsterledet här. Och så kommer jag att få det lika med någonting. Så jag ser vad som händer. Så det är min strategi till att börja med. Så jag tar den här cirkelns ekvation och så sen så tecknar jag då x minus och istället för a så sätter jag in en etta i kvadrat plus parentes y minus 0,5 i kvadrat lika med radien i kvadrat. För att kunna bestämma cirkelns area så är jag intresserad av radien. Så då tar jag och beräknar det här då. Jag tar och utvecklar parenteserna x i kvadrat minus 2x adderat med 1 adderat med y i kvadrat minus y plus 0,25. 0,5 i kvadrat är 0,25. Och det här är lika med r i kvadrat. Sådär. Så då tar jag och
tittar på siffrorna här och jag tittar på x och y och så tittar jag på det här och ser att jag kan faktiskt skriva om det här. X i kvadrat minus 2x. Sen tar jag den där termen plus y i kvadrat minus y. Ser jag att det där och det där, det är samma sak. Här har jag en etta och 0,25 så jag sätter plus här 1,25 som är lika med radien i kvadrat. Så där. Jag flyttar över 1,25 på andra sidan. Då får jag faktiskt x i kvadrat plus 2 stycken x plus y i kvadrat minus x är lika med radien som cirkeln kommer att få, minus 1,25. Och i inledningen här så ser jag att allt det här som står på vänstersidan, det är ju allt som står här. Det här är ju samma sak som det här. Och då måste 0,5 vara detsamma som det där. Så då kan jag använda mig av det och så tittar jag bara på högerleden. Då får jag att 0,5 är lika med r i kvadrat minus 1,25. Jag tar och adderar 1,25 på båda sidor. Så får jag att radien i kvadrat är lika med 1,75. Sådär. Och nu vet jag att arean för en cirkel är detsamma som pi. Multiplicerat med radien i kvadrat. Så därför behöver jag inte slå roten ur på det här talet 1,75 utan jag sätter bara in 1,75 direkt. Så då får jag pi multiplicerat med 1,75. Och här då har man två stycken val. Antingen så skriver man siffrorna först 1,75 pi och sedan sätter man då area enheter här. Och svarar 1,75 pi areaenheter. Annars tar man och beräknar så får man ett approximativt svar. Och det approximativa svaret blir 5,5 areaenheter. Sådär.